Energy. Hit music only. Hej, där är Rebecca och Fiona. Vi sänder live från Bråvalla. Och ni lyssnar på Energy Hit Music Only. 105,1. Puss, vi älskar er. Hej, Rebecca och Fiona. Hej, hej, hej. Ska du också säga hej? Hej. Vi är lite upptagna här med att röka cigg och dricka öl. Inte jag då, men ni tjejer. Hur mår ni? Skitbra. På festivalen, solen skiner. Mm-hmm. Vad har ni gjort hittills idag? Vi har åkt buss med vårt crew. Så vi kommit hit, sminkat oss skitmycket. Och nu börjar vi dricka öl. Vet ni vad jag tänkte faktiskt fråga er om det där? Ni är ju Stockholmsbaserade. Mm. Och ni har koll på grejer. Den feelingen får man ju av er. Ni har fattat liksom vad som är inne. Alltså vi fattade för några år sedan, men nu är vi aldrig hemma, så nu är vi helt off. Ja, ni är aldrig hemma längre? Nej, men typ inte. Nu är vi så här, vad är det som händer nu? Vilken restaurang har precis... Eller du vet sådär. Men jo, absolut, vi har koll. All right, för jag tänkte faktiskt fråga er om jag kunde få en liten Stockholmsguide av er. Typ jättekort. Bästa restaurangen? Falafelbaren på Hornsgatan. Gå på Trädgården om man ska gå ut på klubb i Skanstull. Det är grymt. Och där finns en vegetarisk restaurang i växthuset också som är grym. Café är det Pascal på Norrtullsgatan i Vasastan. Där har jag faktiskt varit. Tror eller ej. Sista då. Kläder. Var ska man gå och handla kläder i Stockholm? Humana på Timmermansgatan. Alltså, kolla! Hon bara droppar värsta namnen. Det gillar jag. Vad du då? Nu har du lite... Nej, men alltså, vi pratar för samma. Hon säger allt jag säger. Så jag bara är tyst och röker så länge. Symbios. Är ni någon gång inte i symbios med varandra? Alltså väldigt, väldigt sällan. Det skulle vara när vi hamnar på olika jetlag. Och när Fiona är uppe hela natten eller hela morgonen och tvärtom. Och då vaknar jag med så 103 sms typ. Ja, men så är det. Vi har 8 eller 9 olika grupper med massa folk på sms. Då blir det så. Ja, jag känner också folk som är inne. De är mest inne i trådar hela tiden. Känner ni någon gång att det skulle vara skönt att inte vara inne i trådar hela tiden? Vi pratade precis om det. Det är ju jobbigt. För jag vaknar innan Rebecka. När hon vaknar och hon har 200 sms. Och hon inte kommer i fatt. Då är det jobbigt för henne. Men stänger ni någonsin av då? Bara så här, nej, det kan vi inte. Men vi ska... Gjorde det nu, 3 dagar på landet. Då var det kaos. Då var det riktigt kaos. Kaosen, det kom det bara så här hjärtklappning och... Nej, men för oss, men för alla vi jobbar med. Och folk som så här, alla undrar vad som händer och sånt. Vi håller ju, vi styr skeppet liksom. Ja, shit. Ni har ju startat klubb, eller ni startade ju klubb och ni... Det finns ju många som drömmer om att starta klubb. Speciellt tänker jag i Stockholm. Mm-hmm. Har ni någon bra tips för dem som vill starta klubb? 2000-talet. Ja. Nej, vi kan nog inte stå och svara för hur det är nu. Nej. Nej. Ingenting? Nej, jag tror inte. Det är ju väldigt mycket, väldigt mycket... Han är mer ung. Alltså det vi gjorde var ju att vi hade typ... Alltså vi festade på en klubb. Ja. Och sen tog vi dit andra som ville festa med oss. Och vi gör väl typ samma sak. Bara att nu flyttar vi runt klubben i olika länder på olika scener. Så att jag antar att det handlar om ett stort engagemang för fest. Och ett bra kontaktnät. Och så här, bra idéer på hur man skapar en bra fest. Bra. Ja, I like. Och sen då, har ni några planer? Blir det någon efterfest ikväll? Ja, vi har med oss alla våra kompisar. Och en buss som vi kan festa i. Fast det finns typ inga andra vi vill hänga med här. Så det blir då. Va? Så blir det liksom mobile after party. Och vad kommer det att spelas för musik i den bussen? Vi kommer att lyssna på trance. Oj, oj, oj. Vem kommer stå för den bästa outfiten? Är ni två, eller? Ja. Var det en fråga? Ja, nej, det var mer ett påstående. Nu i efterhand. Men ja. Då, han ASAP är Rocky, han är snygg också, eller hur? Ja, han bjud in honom. Yes, we will. Mm-hmm. Det blir alltså trance med ASAP Rocky och det hoppas jag att Monsieur här som är bra på foto och dokumenterar väl. Tack så hemskt mycket tjejer. Tack själv. Tack. Ha en fet festivaldag nu i solen. Ja. Det är just här, det är solen. Nice, inte det där. Hit music only. Energy. Hit music only.